Alltså någon måtta får det vara. Ja. Vi släpper aktuell rapport och går över till tips från coachen. Johan, jag har glada nyheter till dig. England har blivit konservativt, adligt och högerstyrt igen. Cameron heter han, han är ny premiärminister. Och det här måste vi göra dig själa glad. Ja. Ja, verkligen. Hör du, vilket England kommer vi få se nu, tror du, efter... Vi kommer att få se ett mer aggressivt England. Mm. We will see a much more aggressive England. Okay. Just det här affisiva. Mm. Affisiva. Ett affisivt England kommer jag att få se. Okay. Där återigen Falklandskriget kommer att bli aktuellt. The Falklands will once again be invaded of British troops and Harrier carriers flying over and taking over what is really ours. De kommer alltså really att flyga med någon som heter Harry över till de här och ta det som är timmar. Vill du ha krig? Vill du ha ett Falklandskrig? Ja, alltså, yes. Ja, alltså, det viktiga är väl att England återigen blir den nation man har varit historiskt. Will once again be the fucking empire. We will be an empire. Empire. Så som vi var en gång i tiden innan jag var domare i Let's Dance. Brukade flyga Harrier Couriers och flyga in, Men du, vad är det du gillar generellt på England, kan man säga? Ja, framförallt att det är en ö. Mm. Bara en sån sak att det är en ö. Ja. Men det finns ju många öar. Ja, det är en ö. Jag säger inte att det inte är det. Nej. Jag säger att det är en ö. Du säger att det är en ö. Och vet du vad? Jag fotograferade dig här utanför när du drack en kopp kaffe. Fan, tror du folk reagerar när de ser dig dricka en kopp kaffe? Dessutom kan jag säga att du hade kläderna på dig. Ja, jag hade kläderna på mig, en kopp kaffe. Jag har ritat av dig. Har du ritat av mig också? Jag har ritat ett huvud med två fötter på. Bara två som fötter? Som jag avser att publicera. Ja. Men det är ju inget konstigt med det, det får du gärna göra. Ja. Då gör jag det. Ja, jag tycker det ska. Anders S. Nilsson. Ja. Faktiskt. Jag vill ju verkligen att du svarar. Jag ställer en enkel fråga till dig. Det är dags för bröllopet. Bröllopet mellan Daniel och Silvia. Det är en härlig kyrka, fullspäckad med folk. Det är en härlig stämning på arenan. Och där ser vi kungafamiljen. Ja, det är kungen, det är drottningen, det är Madde och det är Victoria. Men inte Jonas Bergström som blev petad i våras. Han är inte med i lagställningen, en självklarhet. Där är vigseln igång, ja. Nu kommer de in på gången. De går in och går rakt fram här. Prästen Lilian ligger till vänsterkant här. Kungen sitter på högersidan. Det är en bra stämning. Där kommer prästen fram och han plockar direkt på ringen. Det är en bra kung. Det är en bra. Han går in och petar med ringen. Han plockar upp ringen. Han pratar med honom. Han frågar Daniel. Daniel säger, hur tar du den där Victoria? Han repeterar snabbt där. Victoria repeterar snabbt där. Det går nu. Det är jävla fart på dem nu. Det är mycket, mycket, mycket bra vigsel. Victoria och Daniel pussar. Där är vigseln i mål. De har klarat det. Det gick på 1 timme och 42 minuter. Jag är jävligt imponerad. Vad säger du? Johan